idag då? Det går väldigt dåligt inomhus. Jag kan få det väldigt. Det var nog ingen som såg flöt i den här regnen. De har fått stor vad det blir. Nej, men sådana här små. Nej, nu har det här blött. Men gud vad det blir. Jag drängta katter idag. Då får man vara bäst i. Har du duschat? Jo, jag ser det. Jo, simma. Så. Vad gjorde du när det regnade som mest? Jag såg under granen. Ja, ja. Jo då. Och vi börjar med ungdomarna. Och där har Arvid Karlsson vunnit på 717 gram. Ja. Tack, tack. Och där har Laila vunnit åt en gång. 58 gram. Och tvåa, det är Eva Forssell på 44,88. Och trea, det är Annika Jonsson, en långväga besökare från Nord. 38,36. Och då kör vi herrar då. Och där har Olof Berlin vunnit på 90,85. Det var bra för 3 kilo mer än 2. Och tvåa, det blev Brynolf. Hej Mönke! Olof! Det var bra det. En riktig. Och trea, det blev Steve Björk. 59,97. Ja, det var bröd. Lack låg här. Ja, det var inte så dåligt. Grattis. Klubbmästerskapet ungdom. Arvid Karlsson. Etta. 217 gram. Och damer, där har Ingrid Karlsson vunnit på 27,55. Tvåa. Jag vill få det. Och tvåa, där är Ulrika Karlsson, 21,80. Och
trea, Monica Karlsson. Femtilapp, mamma. Simborgarmärke. Klubbmästare 09. Ja, man fick kroppar med det där. Så får du först den där. Så får du låna den där ett år. Vänder vi hit då. Vänder mot publiken. Ja, det blev jag själv 56. Och trea Micke då, va? Ja, men han tror jag tre. På 45-68. Det blev fyra, Stig blev femma, Thomas sexta. Den var så risig. Men mycket vatten. Den går ju i sånt här Vi börjar med damerna. Vart tar ungdomarna vägen? 67-41. Hej, det var botten igår och idag. Och tvåa, det blev Maj-Lis Lundberg på 67-42. Det blev Eva Forssell på 44-27. Kör vi herrarna. Och det blev dubbelseger idag i paret fält. För det var kvinnor på 46-50. Och tvåa, det blev Olof Berlin på 49. Ja, det blev en hamburgare. Ja. Och trea, det blev Micke då, va? På 55. Hur mycket hade han? 55. Ja.